Under lördagskvällen körde en bil in i en folkmassa i den amerikanska staden New Orleans. Det hela inträffade i samband med en parad som hade anordnats för att fira Mardi Gras. Sammanlagt ska 21 personer ha skadats i samband med händelsen och 5 av dessa personer ska vara allvarligt skadade. Enligt polisen i New Orleans ska det röra sig om en rattfull förare som tappade kontrollen över sin bil. Man utesluter inledningsvis att det skulle röra sig om en terrorattack. At this time it appears that it's a subject who was highly intoxicated, who struck a number of vehicles and then veered off, hitting a whole bunch of innocent people who is now under investigation for DWI and of course hitting all the people who are injured. Föraren i fråga greps i samband med att hans bil krockade, varpå vansinnesfären fick ett hastigt slut.